Yes, jag står med John Alvbåge. 3-1 idag mot Gais. Och hur känner du äntligen att vinna match i Allsvenskan? Otroligt skönt att äntligen vinna igen här. Vi har ju, ja, som alla vet, haft många matcher här nu utan seger. Så det var en otrolig lättnad. Och 3-1 på hemmaplan, det är underbart. Och återigen få 3 poäng och, ja, på hemmaplan med. Så kanon. Och ja, hur har stämningen varit i truppen nu efter 3 raka förluster? Nej, det är klart att den har varit lite, vad ska man säga, lite nedstämd jämfört med om vi hade haft 3 raka vinster. Så är det ju inte mer människor. Men vi har ändå försökt ha humöret uppe och jobba på hårt. Och jag tycker att vi ändå har fokuserat på rätt saker ännu, bland annat sista veckan här. Då vi har haft ganska mycket snack om alla de här små detaljerna på träning och på match. Hur vi ska agera. Att det är liksom så man tränar så spelar man. Och nu ska vi verkligen kriga även på träning, så kommer det in på matcherna med. Och jag tyckte vi såg tendenserna i dagens match att vi slet lite mer och offrade oss lite mer än vad vi kanske gjort det senaste. Och det gav ju 3 poäng också. Och din egen insats, att du fick inte hålla nollan, men du gjorde det bra övrigt. Ja, det var helt okej. Det var inte så mycket att göra, men det var ändå mycket halvdag luriga situationer. De hade mycket frisparkar från sidan idag. Det var mycket frisparkar överhuvudtaget. Och en del bollar i luften och sådär. Och tyvärr fick de gjort ett mål, som du sa. Det var en vacker nick, mycket bra inlägg. Tyvärr tyvärr hade jag inte de marginalerna på min sida idag heller. Men det kunde bli ett 10-9 idag. Det är skitsamma egentligen. Bara vi fick 3 poäng, och det fick vi. Så det var kul att få vara med och vinna idag. Men som sista utpost där, vad tyckte du funkade i ÖSK? Liksom som, var det någonting som funkade som inte fungerat tidigare? Eller var det bara att ni hade turen på sidan idag? Nej, det var mycket den här attityden, krigarinställningen. Och sen gör vi också 3 mål. Det är ju första gången på, jag vet inte, hela säsongen kanske. Vi gör så pass mycket och då vinner vi ju också. Och det var kul att vi gjorde det. Ja, ska jag ta Bidoya eller? Bidoya? Jo, kom. We're gonna have an interview here. You're gonna do it? Yep. So we do it in Swenglish here. I'm standing here with the international superstar, Alejandro Bidoya. First of all, I want to talk to Fredrik Nordback. Nordback, ursäkta. Exclusive. I'm sorry. He's No. Okay. We clipper in Bidoya senare. Now I'm standing here with, jag vet inte på svenska här, eller finska. Nu står jag här med Fredrik Nordback, denna mittfälts dominant som idag gjorde en speciell sak i alla fall. Du gjorde ett mål som var väldigt vackert. Beskriv just den situationen. Kontring, Bedoya avsiktligt klackar den tillbaks till mig som kom, får den rakt i steget och en yttersida bort hörnet, kände direkt att den skulle gå in. Ja, det var väldigt säkert och snyggt, och yttersidan här, den köllar sig, måste den ha gjort vackert i borta, det tror jag. Men sen, jag tycker ändå att när jag såg det komma i läget så tänkte jag, den sitter, för du är ju bra på de lägena, du brukar ju sätta dem även i träning liksom. Så det var ingen överraskning, va, att den satt? Nej, det kändes faktiskt för en gång att den skulle gå in, för jag tyckte att Dimo stod lite för långt i andra hörnet egentligen, så att det känslan var direkt att den går in. Ja, får jag passa på att säga det, att han borde ju tagit den Dimo, för jag minns förra året när han sa att jag borde tagit Wanderssons skott, så det var inte bra gjort av det Dimo. Men annars i stort, du är tillbaka här inne i laget igen och gör det jävligt bra, och vi tog vår första seger på mycket länge här nu idag. Skön känsla, va? Jätteskönt. Det hävdes 3 poäng och klättra i tabellen lite och få lite självtroende. Och efter matchen där stod vi länge och väntade på dig. Vi ville ju gärna sjunga vår segersång. Det var mycket journalister som drog i dig, radio, tv, alla möjliga tidningar och så vidare. Du är het just nu helt enkelt. Ja, men jag var chockad väl antagligen, så gjorde man så att det var en som ville ha en kommentar, så det var, jag fick säga, beskriva målet som jag fick göra till dig nu. Sen kom du även in och vi hade en härlig sång, den är ju Sigge Sagge. I
Siggesäger där, om vi tar det ordet, är det finska eller? Nej, det kommer egentligen från vår danske spelare Lars Larsen som började en gång i tiden med den här vinnarsången. När han slutade så tog Peter Westen över. Sen hade jag ansvaret några få matcher men med mindre lyckat resultat. Det blev lite hackigt, så nu har Micke tagit upp. Ja, det var underbart att återigen få sjunga vår segersång och mycket tack vare Fredrik Nordback att göra idag. Tack Fredrik. Tack. Detta är alltså exklusivt för Svartvitsidan på Svenska Fans.